sa hennes tränare Pelle Wikström. Lovisa Eriksson, ett svenskt rekord på 100 ryggsim idag. Och sen lite långsammare i lagkappen. Började bli lite tung nu? Nej, inte så farligt faktiskt. Men loppen var ju ganska tätt in på varandra. Men... jag är nöjd i alla fall. 59-56 på 100 ryggsim. Vad kan bli bättre i framtiden då? Ja, jag kan ju sätta mina vändningar lite bättre kanske. Först och främst. Vad är du bra på, tycker du, om du själv får förklara det när du simmar 100 ryggsim? Vad är din bästa del i lopp? Ja, kanske undervattenssimningen. Det har varit en väldigt stark utveckling senaste tiden. Ja. Har du förklaringen till det? Jag har ökat träningsdosen och så. Med 2 dagar i veckan, så det kan ju vara en del av förklaringen. Hur mycket tränar du nu? 8 gånger i veckan. Ja. Morgonpass, 1 dag i veckan, 2? 2 dagar i veckan. Så får du ledigt på söndagarna? Lördagar. Om du inte tävlar? Ja. Vad har du kvar på SM nu, Simma? Vad är ditt stora fokus de sista 2 dagarna? Ja, jag simmar ju bara 100 medley och 50 rygg individuellt. Så jag kan inte riktigt välja något av dem, så båda två lika mycket. Målsättning på 100 medley? Jag vill inte sätta upp någon tid, så, men jag vill gärna stå färs. Ja, men det ser vi fram emot. Tack ska du ha.